Han ska ta och smaka lite på hoppet tror jag först. Värma lite först. Sen har han varit lite på den här jävla den här killen. Han har hoppat den här hållet, tror han kommer hoppa väldigt, väldigt högt. Han känner på hoppet där, så tar han den här tiden. Han får en mat. Bilarna var inte tillräckligt rätta, tycker jag. Det är det. Nitrogendämpare. Jag ska gå ner och prata lite med Peter och fråga hur det känns.